En kung anländer med helikopter. Som en modern Mary Poppins. Det är Sveriges statschef, Carl den 16 Gustav. Den längst sittande monarken i svensk historia. Det blåser runt honom. Men han landar på fötterna. Ers Majestät, militära förberedelser för högtidliga audienser klara. Grenadjärvakt ur livgardet samt arméns musikkår. Ers Majestät, grenadjärvakt ur Edert livkompani. Styrka, 2 officerare, 26 grenadjärer. Vaktchef, löjtnant Tragel. God dag, livgardister. Gud bevare konungen! Gud bevare konungen! Hur ser en kungs värld ut? Går det att förstå hur det är att vara kung? Och hur blir en kung till?
Va? Var är kameran? Är du klar? Får man se den där röda lampan så jag vet vad kameran... Starta bandet Studio 16 då. Mitt under så står jag där. Så Ja, vi bandar nu ser du. Ja just det, men om han försöker komma ut Ja. där mitt under. Då bryter vi bara allting. Ja just det, så kommer du mitt dit. Precis, så kommer vi dit. Just. Ja, nu får vi nog skynda oss, de vill nog ha det här. För din råka är så ljus va? Så att... Den här dagen, lördagen den 15 september, började annars nästan som alla andra 28 dagar vi jourat här utanför sjukhuset. Vi hundratalet massmediamänniskor var väl bara mer imponerade än någonsin tidigare över konungens förmåga att överträffa sig själv. Efter den dystra bulletinen igår kväll så förberedde vi oss för att slutkommunikén skulle komma i natt. Men det blev ju inte så. Vi missbedömde konungens krafter och det må ju vara. Men en del läkare gjorde det också. Och ett bättre betyg på konungens vilja kan man väl knappast få. Tillståndet har under natten inte undergått några större förändringar, sades det i morgonbulletinen. Lugn och stilla, avlidigt. Nu missar vi den alltså. Nu missar vi bandet. Missar ni det? Det är Nordenfälls fel. Det här vår nye konung, landets konung. Han som för en kvart 20 minuter sedan var kronprins Carl Gustaf. Han är nu alltså Sveriges konung. I Sverige har vi kung. En nyfödd bebis får jobbet, fostras till monark och blir kung på livstid. Det är ett speciellt system. Jag är nyfiken på vad det innebär. Vill se det på nära håll. Kommer statsministern så ställas på mattan med kanske flera. Kungen kommer komma igenom den då. Han kommer hälsa. Han kommer gå in och dricka kaffe kanske i ett hemligt rum. Det får vi inte vara med på. Och jag är nyfiken på själva kungen. Vill ta reda på vem han är. Men det är svårt att komma nära en kung. Han bara står där. Hör det. Hej! God dag. Vi ska komma hit för att filma kungen. Okej. Är vi anmälda? Har ni legitimation och passerbevis? Passerbevis? Men det går bra med legitimation. Jag kan kolla med slottsvakten. Annars bara. Här är jag, Karin och Klintberg. Jag återkommer strax. Tack. Stort allvar. Allt var bra, så ni är välkomna. Tack. Efter att ha uppvaktat hovet i flera år får jag plötsligt besked. Jag är välkommen att följa kungen i hans ämbete de kommande 2 åren. Det är en unik möjlighet och mycket lite talar för att någon annan kommer få samma chans igen. Inget får gå fel.
så jag tacksamt följt råden som hovet gett mig. Inte urringat, inte kort, inte jeans eller boots. Jag ska se respektabel ut. Får inte säga du. Det är bra om Karin kommer in så här. Och vi ska hälsa på varandra lite grann och god dag, god dag. Eller ska jag stå här bakom och hålla upp dörren? Ja, så kan vi. För vi måste ändå arrangera lite grann. Are you ready? Ja, vi är redo. Ers Majestät. Ja, dag. Och välkommen till Drottningholm. Tack! Och idag har vi en fantastisk försommardag. Det är ju varmt så in i Norden kan man säga. Ja. Och så vi har nu öppet fönster här ut mot den vackra parken. Och här faktiskt på vårarna så flyttar vi hit när det gäller måltider och så vidare. Sitter ni på långsidan eller på kortsidan? Just nu sitter vi lite så här avstånd. Nej då. Men i och med att det är kvällssol som kommer in här så är det den vackraste delen av slottet på den tiden av dagen. Så att det gäller att utnyttja det. Jag måste börja med titulering så att det inte blir fel. Jag säger... Det är ingenting som blir fel direkt. Jag säger kungen. Ja, det brukar alla mina vänner och så vidare. Det är för mig... Ja, det var i början så när jag var ung och hade tillträtt ämbetet så att säga. Så för att både få mig själv och kanske framförallt få mina vänner att inse att nu är det allvar. Mm. Och då blir det att de använder kungen som mer ett du-form. Och vad säger kungen till mig? Ja, det får vi se. Är jag en du? Ja, det är fel. Ja. Mm. Och vad händer ifall jag säger fel? Det gör ingenting. Jag bits inte. Skönt. Så jag förs inte härifrån i giljotinen. Ja, det går nog bra. Ja, vi kan ju alltid klippa bort det, om inte annat. Så det här är en privat del av Slottsträdgården? Ja, det här är lite läskigt, eller hur? Berätta vad är det läskiga? Tjockleken, storleken. I och med att vi har planterat dem. Men guida mig nu. Just det. Men är det inte bra att de är tjocka? Jo, men tiden går. Ja, så att... Ja, men trädet måste ju ändå vara betydligt äldre än kungen. Nej. Va? Vi har planterat det. De där har ju vuxit till sig riktigt gigantiskt alltså. Det är ganska otäckt. Ja. Men det är otäckt, det ser man hur man måste plantera. Man planera när man planterar. Att de växer ju till sig. De här fina träden. Så att kungen ser tiden passera förbi genom de här träden? Ja, det har blivit ganska bastanta grejer nu. Ja. Hur ser kungens 9 to 5 ut? Ja. Jag förstår att det är olika, men om... Ja, det är väldigt olika. God morgon, Majestät. Det är mycket mer som jag kallar för in-house, alltså mycket vanligt administrativt arbete. Så det är mycket möten. Jag måste säga att det är alltid förberedelse för något jag har känslan. Det är det man håller på att förbereda inför nästa. En vacker morgon. Flytande eller jag tänker att det är Max Martin. Arbetar i parken, förbereder. På det. Jag har inte sett vem som riktigt jobbar. Jag vet i alla fall att hon hoppas det blir bra så småningom. I åratal.
verkligen levt sig in i det här. Hon ville skapa musik om vårt behov av att bli förstådda, försöka förstå varann. En längtan efter närhet när vi känner oss långt ifrån varann. 24 timmar är i princip kung, för att vad det innebär. Men att alltid vara till stedes i stort sett med kontakt och säkerhet. Det här är den kungliga vardagen. Man kan kalla honom för en dagpendlare. Nästan varje morgon tar kungen bilen från sitt hemmaslott på Drottningholm till sitt jobbslott mitt i Stockholm. Morgon. Hej. Tack. Perfekt så. Perfekt. Och då skulle jag vilja be att kungen går tillbaks och så börjar vi där och pratar lite om var vi är så att inte allt bara blir sittande. Nej, just det. Så då går vi tillbaks. Kungens kontor består av 6 rum i fil. Som hans besökare får jag bara komma till det rosa 4:e rummet. Men jag vet att det finns 2 rum till. Jag får bara glimta det innersta. Varför får man inte komma in till det rummet? Nej, men det är mitt privata skrivrum och det tillhör mig personligen så att säga. Det har ingen annan med att göra. Lite mystik måste finnas kvar. Kungen måste ju vara den mest fotograferade mannen i Sverige. Det har ju pågått sedan födseln ungefär. Så det har pågått under långt. På så sätt kan det ha blivit mycket. Och har kungen vant sig att stå i fotoblixtarna? Nej. Känns det obehagligt? Ja. Det blir svårt när man ska bli tvungen att kunna sitta still i 2 timmar och inte göra en grej. Och man vet att någon som sitter och väntar i 2 timmar på att man ska göra något, nysa eller hitta på någonting. Aha, och så är det den bilden som används? Ja, det är alltid de som kommer. Så kungen måste alltid sköta sig nonstop? Man får alltid tänka på vad man gör och hur man agerar.
Edvard lever för hans majestät konungen på födelsedagen. Han lever. Vad tycker kungen om att prata om sig själv? Nej, men det är svårt tycker jag att berätta och framföra saker och ting. Kommer journalister för nära? Nej, det ser nog till att det inte kommer för nära. Nej. Mm. Och vad går gränsen? Vi håller på bara här rätt ordentligt tycker jag. Det finns vissa gränser snart. Passerar jag någon gräns? Nej, ja. Men berätta för mig då, vad går gränsen? Vad får jag det vet inte jag, det beror på var vi hamnar någonstans. Men... Vad får jag inte fråga om? Det tar jag förstås inte om. Men ge något exempel på vart jag inte bör gå ämnesmässigt. Nej, det kommer jag inte göra för du har avslöjat allt. Kungen är ingen lök jag kan skala hur som helst. Det är som om vi tillhör olika arter. Förutom att han är kung och jag en så kallad vanlig människa, så är jag från en frispråkig 70-talsgeneration som gärna pratar känslor. Han en mer reserverad 40-talistman. Extra nyhetsutsändning från TT. Prinsessan Sibylla nedkom i förmiddags med en son. Den lyckliga tilldragelsen ägde rum på Haga och den nyfödde prinsen hälsades med salut. 84 skott i 2 omgångar med 42 i varje. När prins Carl Gustaf föds 1946 finns redan äldre syskon i familjen. Men flickor. Det som krävs är en son. Att en kvinna skulle kunna bli monark, det är fortfarande en omöjlig tanke. Det kom aldrig ens på fråga, vare sig för prinsessa Margareta, Birgitta, Desiree eller Kristina. Var pressen stor på er mamma, alltså på prinsessan Sibylla, att få en son? Ja, det var det ju naturligtvis. Det var det ju. Jag menar, vi var 4 flickor. Man hade inte talat om att ändra någon slags tronföljdsordning. Det låg inte i tankarna, tror jag, 1946. Utan det var man ju. Och jag vet, ultraljud fanns nog inte riktigt heller på den tiden. Så att min stackars mor visste ju inte om det skulle bli flicka nummer 5 eller inte. Prinsessorna eller prinsessorna på Haga med bilderböcker och det var ju liksom ett sätt att visa upp då, särskilt under kriget naturligtvis, en tillvaro som var väldigt tillagd. Vi höll ju inte på så varenda dag liksom, springa i små fina voalklänningar i trädgården inte. Och så till slut, prins Gustav Adolfs lyckligaste och stoltaste dag, då hans lille son, den nya arvfursten, prins Carl Gustav, döptes i slottskapellet. Jag döper dig, Carl Gustav Folke Hubertus. Min pappa, han var ju väldigt sportig och tyckte om det. Han var ju en god ryttare. Väldigt intresserad av friluftsliv. Han jagade mycket. Han var ju dessutom engagerad i scoutrörelsen. Hjälp oss att hjälpa. Stöd scouternas hjälpaktion. Och sen var han självfallet i försvaret.
Jag tror inte heller han hade det bästa studiehuvudet. Han hade ganska så jobbigt i skolan också. I den månen så jag förmodar också vi är ganska lika. Han var ju blyg som ung. Men han var ju väldigt kärvänlig med familjen och tog hand om mina systrar på bästa sätt. Det kanske man inte tror på den tiden. En väldigt närvarande pappa. Som gärna lekte med sina små flickor. Fyra generationer Bernadotte-män fångade på samma fotografi. Det är den sittande kungen, Gustav V, 87 år. Kronprins, den blivande Gustav VI Adolf, 63 år. Arvprins Gustav Adolf, 40 år. Och så den nyfödda lillprinsen, Carl Gustav. Reglerna för tronföljd är enkla på den här tiden. När kungen dör blir hans äldsta son kung, generation efter generation. Så har det alltid varit och så var det tänkt att förbli. Om det inte händer som inte får hända. Klokken 15.30 i eftermiddag skete der i Københavns Lufthavn i Kastrup en flyveulykke, som kostede 22 mennesker livet. Blandt disse var den svenske arveprins Gustav Adolf. Det är januari 1947 och det blåser så hårt över Kastrups flygplats att personalen tvingas låsa fast ett roder. Men glömmer sen bort det fastlåsta rodret. Planet stiger onaturligt brant, nästan rakt upp. 100 meter upp i luften tippar planet framåt och störtar rakt ner i marken med nosen först. Den meget kraftige brand hindrede, at man direkte kunne komme i kontakt med passagererne, som formentlig alle mere eller mindre har været meget lemlæstede allerede ved sammenstødet. Bland de föremål som kan skrapas fram ur askan hittas kungliga ordnar och en vit sidenäsduk broderad med en kunglig krona. Prins Carl Gustav är då 9 månader gammal. Sällan har ett dödsbud kommit mera oväntat och varit mera ofattbart. Sveriges konungahus sörjer sin spänstiga och hårdföre prins som tycktes så fylld av livskraft. Mamma var ju ensam, vi var ju stor familj. Jag tror inte hon orkade med det som hände. Hur tog hon förlusten av sin man? Ja, det är klart. Jag visste inte... jag förstår inget bättre, för jag visste inget annat. Nej. Så jag kan inte svara på det sättet. Men det är självklart, det var så jättejobbigt. Jag tror inte jag orkade med alla barnen helt enkelt. Det blev ju väldigt annorlunda för henne, naturligtvis. Men det är klart att hon blev väldigt ensam.
Men pratade hon mycket om kungens pappa? Nej, aldrig. Så upplevde inte jag i alla fall. Nej. Men ville ni veta mer saker? Nej, man kände det var minerat. Nej, jag vågade inte göra det. Jag vågade aldrig fråga. För att det var en för stor sorg eller? Ja, man upplevde på det sättet att man vågar inte röra i det. Så kände jag det i alla fall. Men, och var det jobbigt eller var det bara att man accepterade det? ja, men det visste ju inget annat. Så därför det är lite, det hade ingen, ja, det visste inte bättre. Nej. Så att, ja, hur det skulle kunnat vara. Mm. Ja. Det var väl så. Mm. Ja, jag har ju faktiskt inte varit här i år. Det tog ju väldigt lång tid innan vi förstod att vi inte hade någon pappa längre. Vi var för små alltså. Och det var ju också en uttalad mening att de små skulle skyddas för det som var tråkigt. Och så att, det kan jag ju bara beklaga idag som vuxen. Men så var det. Det var tabu. Så jag visste fortfarande när jag var 13-14 år så hade jag inte en aning vad som hänt. Men så att i 13-14 års åldern så fick kungen reda på att pappa hade dött i en olycka? Ja, ungefär så. Ja, då hittade man tidningar och böcker eller vad det var för någonting som man började, vågade liksom borra i frågan själv. Så att säga. Det var ju verkligen trycksvärtan som lyste. Jag öppnade ett nytt fönster och en förståelse på ett helt annat sätt. Men och i det läget så pratade inte kungen med prinsessan Sibylla för att få reda på mer? Nej. Så att då satt ju kungen med det själv på något sätt? Ja, det gjorde han. Ja, tror jag. Sen var det ju också en farfar som överlevt sin son. Ja. Berättade han någonting? Gustav VI Adolf? Nej, jag har ingen minne av det. Ingenting som jag kan påtagligt säga. Det var väl också någonting traumatiskt så vill inte röra vid det här helt enkelt bara. Låt det vara. Det får lösa sig på något sätt. Eller tidens tand får lösa de här problemen. Men jag bara undrar hur det har påverkat er barn som växte upp i det. Pratar ni om saker nu eller är det fortfarande i en box? Mycket lite faktiskt.
Hjälp. Vad är det för dag idag? Ja, det är fredag, eller hur? Va? Och då brukar jag säga, ja, det är ett riktigt fredagsmys, eller hur? Och det tycker jag vi ska ha ikväll. Sen får ni mysa hur mycket ni vill. Jag ska ha ett trevligt varmt. Välkomna och skål! Hur färdas ett kungaglas? Snabba steg från vänster. Handskar. Och så till en silverbricka. Nya handskar. Och så ner till bordet. Jag kan inte säga annat än att kungen verkligen jobbar. Det är svårt att hänga med i hans tempo. Snälla, visa lite hänsyn till personer som just har flyttat. Jag hittar inga fackliga regleringar för hur mycket en kung ska arbeta och inga bestämmelser kring uppsägning eller pensionsålder. Men å andra sidan är han gott avlönad och han fick heller inte sitt ämbete i konkurrens med någon annan. Det bockas och nigs för kungen. Även politiker, de som sitter på den verkliga makten, står på rad för en fjäder i hatten. Det liknar en teater, som också jag blir en del av. Men det är en miljö som gör mig osäker. Jag är hela tiden orolig att inte få komma tillbaka än nästa gång. Plötsligt vet jag inte hur jag ska bete mig. Jag har aldrig förstått om jag ska gå först eller om kungen ska gå först. Ja, vi ska utåt här. Så. Jag har alltid tänkt att kungen först, ja. Men i alla andra sammanhang så är det damerna först. Ja. Eller hur? Ja, men nu går jag ju först. Jag känner mig oartig. Nej, men nu ska vi ut här bara. Så om vi står här och kungen bara kommer och går förbi helt enkelt. Ja, just det, bara. Mm. Just det, den är fantastisk. Det finns ju en hovsamhet kring kungen och jag märker att även jag faller in i det ganska lätt. Alltså, artig kan jag gärna vara, men jag märker på mina frågor att helt plötsligt jag börjar prata med en... Liksom, jag låter som en fjant ibland. Så här, hur är det att jobba med familjemedlemmarna? Som att jag pratar med ett barn. Och jag har ingen annan förklaring än att jag har sett så många intervjuer hur man ska föra sig. Jag skulle inte prata som en statsminister, menar jag. Jag vill be om ursäkt för det, att jag faller in i den här hovsamhetsfällan på något sätt. Nej, men det tycker jag inte alls, det är snarare tvärtom. Är det det? Ja. Men hur har det varit för kungen? Har kungen kunnat bevara sin person? Det vet jag inte riktigt. Det får jag avgöra efteråt. Nej, jag vill inte höra andra. Nu pratar jag med kungen. Alltså känns det som om kungen får rymmas innanför den här kroppen? Eller ta ämbetet över? Jo, full respekt till ämbetet. Vi i familjen är uppfostrade för att sköta ett ämbete helt enkelt. Jesus, jag har ju lunch. För helvete, jag har en massa gäster. Jag hittar ett foto från slottet. En stora syster håller sin lillebror i handen. Små i den stora pelarsalen som är ingången till deras hem. De ser glada ut. Och på foto efter foto
fortsätter de att hålla i varandra. Men vi hade ju varann, Carl Gustaf och jag. Mm. Lekte ni mycket som barn? Ja, och slogs mycket också. För det var hon och jag som var lite yngre och så var de andra vad de gjorde. Andra saker som inte vi alltid hann med eller fick vara med. Mm. Då kan jag förstå att ni blev närmare varandra. Ja, det på så sätt blev det lite närmare. Umgås ni fortfarande? Ja, hon har alltid funnits där och som en väldigt trogen och klok person. Mm. Hur var det för er barn att växa upp i ett slott? De här rummen fick jag ju knappast vara i när jag var liten. Så det här var liksom känsligt territorium för mig. Det måste vara ganska reglerat. Det kanske inte bara var att kungen gick ut och lekte. Nej, precis. Det var det som var lite jobbigt. Det fanns en sandlåda? Här på Logården? Ja, men den tror jag aldrig riktigt blev så lyckad eller så rolig. Nej, ja. För oavsett kunde kung kanske ändå inte gå ut och leka i den själv? Utan... Nej, man kände sig väldigt, så att säga, beskådad ovanifrån. Jag hade så stor respekt för slottet och för miljön och så vidare. Så att det var aldrig utanför den våningen, den lilla våningen som vi hade i södra flygeln. Det är ingång i östra valvet i Stockholms slott så att man måste gå tvärs över inre borggården. Sen är det ett långt valv. Sen är det en lång trappa upp. Det tog en liten stund att komma hit. Här bodde jag med mina 4 syskon, min mor. Det ser ut som en hotellkorridor. Min bror bodde längst ner i korridoren. Mm. Han hade ju ett ganska stort rum så att det fanns gott plats att leka och leksaker och sådär. Ja. Och där samlades vi också varje eftermiddag, alla syskonen, när de kom hem från skolor och så. Så att det var liksom samlingsrummet för oss barn även i hans rum. Även de större systrarna? Även de större, ja. Sen bodde vi i princip i åldersordning. Carl Gustaf, Kristina. Sen blev det en viss om Birgitta, Desiree, Margareta. Och mamma längst ner. Men vi hade då mamma längst ner som hade sina fönster mot Nationalmuseet. Vacker utsikt, och älskade hon. Satt där och åt frukost för sig själv varje morgon. Men om kungen behövde något, på vilken av dörrarna knackade han? Nej, det var nog hos vår guvernant. Och hon hette Ingrid Björnberg men kallades Nenne? Ja, just det. Och hon var ju med till städet så att säga. Och så var rent praktiska skäl, det var närmaste rummet. Så pass nära bodde hon. Men då var prinsessan Sibylla väldigt långt bort från Kristina och Carl Gustaf. Ja. Så blev det så att ni tillbringade mer tid med er guvernant än er mamma? På den tiden, det är klart att vi gjorde. Man tror inte det är riktigt sant när man talar om det, men jag menar när vi var små, åtminstone jag och min yngre bror, så bodde hon ju tillsammans med oss. Mm. När vi flyttade hit så fick hon ett eget rum. Det var en stor förbättring för henne.
Hon var väl den som vi tydde oss mest till närmast i de flesta situationer. Nenne var för oss naturligtvis en fantastisk person. Hon var ganska strikt men hade ett enormt hjärta. Och bodde hos, eller man kan säga i familjen alltså. Hon blev trogen vår familj under hela hennes liv faktiskt. Vilket är ju väldigt, fantastisk uppoffring. Hon hade ju levt så länge med oss så att vi blev hennes familj. Ser kungen sin barndom som en lycklig barndom? Ja. Jo, lagom. Ja, vad ska jag säga? Vad är barndom? När började och vad slutade den någonstans? Vad ville kungen bli som liten? Ja, jag tror att det var någonting typ lokförare eller något sånt där. För det är ju fortfarande, alltså det gamla ånglok, alltså det var ju det som var aktuellt på den tiden. Men fanns det då någon tidpunkt när kungen insåg jag kan inte bli lokförare för jag har något annat framför mig? Ja, det går inte att ställa de frågorna för man har inte det. Det finns inga specifika punkter. Inte för mig i alla fall, utan det var väl en pågående tillvänjelse till en situation som skulle komma en gång i framtiden. Men när går det som barn att inse att ens familj är något speciellt? Det inser man inte. Det upptäckte man kanske så småningom när man började umgås med andra människor utanför. Att de kanske uppträdde lite speciellt när de mötte en och så. Det gjordes ju allt för att vårt liv inte skulle vara utsatt, märkvärdigt, utan tvärtom. Att vi skulle få vara så vanliga som det bara gick. Om man nu kan använda det ordet när vi bor på det kungliga slottet. Det var väl en uttalad önskan, inte minst från min mor. Det kan man ju kalla då en skyddad uppväxt, om man liksom är skyddad från det som ska bli ens liv för hela livet framför en. Inte känna att min framtid är så utstakad så jag kan inte göra någonting. Han ska inte behöva leva med det från det han är ett litet barn. Men så blev det ju, eller så är det. Så blev det, men det går liksom inte att undvika. Min farfars far, alltså Gustav V, dog på hösten 1950. Och då blev ju vår situation lite annorlunda eftersom min bror blev då plötsligen kronprins.
farfar, Gustav VI Adolf, är i pensionsålder när han blir kung. 67 år gammal. Han visar upp den nya kronprinsen. Och eftersom det är en generation som saknas med pappans död, är det nu en 4-årig pojke som står näst på tur. Viljer ni i enlighet med grundlagens bud stedsö följa mig och om så kräves offra allt för vårt lands frihet. Som barn så deltog kungen i flera officiella program. När började det på ett ungefär? Oj, jag ställer ju sådana här omöjliga frågor. Alltså, 60 år tillbaka eller mer. Alltså. Och hur var det då och som barn och vad? Ja, nej, men antingen, det beror på lite, i början var man så lite som man brydde sig om det på något sätt. Och det förstod man inte. Och sen var det någon mellanperiod där man tyckte det var ruskigt obehagligt. Det är klart, det fanns väl det också. Och sen blir det bara mer och mer otäckt. Men vad var det som kunde kännas ruskigt otäckt i barndomen? Kungen pratade om... Ja, nej, det är väl att överhuvudtaget... att vara föremål och bli uttittad. Blir betraktad och värderad och så vidare. Klart så får man ju lite munhäfta. Vad gjorde kungen då? Bet väl upp, knäpptyst. Jag har ju vuxit upp utan någon form av tickande klocka att något speciellt ska inträffa. Men kungen har ju hela tiden haft den här klockan. Jo, men den har man väl skjutit framför sig hela tiden. Och när den har kommit, då får man ta den situationen då, på något sätt. Det är också det här man gömmer sig bakom en liten fasad, eller vad ska kalla det för. Man bygger en liten bur runt sig själv och liksom, det där är något senare som kommer. Det bryr jag mig inte just nu. Det tar vi den dagen det kommer. Men går det att vara redo för att bli kung? Kan man vara redo? Man skulle hellre vilja kunna vara äldre. Ha längre erfarenhet och större erfarenhet. Självfallet, jag hade ingen erfarenhet alls. När dagen kommer är kronprinsen 27 år. Det är den 15 september 1973. Helsingborgs lasarett. När han kommer ut genom huvudentrén, bara några minuter efter farfars död, så möts han direkt av fotoblixtar. Han överraskas, nästan rycker till av ett plötsligt rop. konungen! Ord som aldrig tidigare riktats till honom. Och det är inför vad som väntar nu
som han har fostrats i hela sitt liv. Det sades på den tiden att jag inte skulle umgås med mina 4 systrar. Det var inte nyttigt för en ung man. För man var ju väldigt ensam. Jätteensam. Man gör det man blir tillsagd att göra och inga övriga kommentarer. Det är ett uppror mot hela skiten! Så det var bara att bita ihop och gå vidare. Men och är det här någonting som kungen inte tycker om att prata om? Nej, jag tycker inte det alls. Och lärt oss att stålsätta oss. Och varför har ni lärt er att stålsätta er? För att överleva.